Instagram tar bort filter som skildrar kosmetisk kirurgi. Detta på grund av oro för hur filtren påverkar användares psykiska hälsa, rapporterar BBC. Möjligheten för användare att se hur deras utseende skulle kunna förändras med ansiktslyft, näsförändringar och injektionsbehandlingar blev möjlighet efter en uppdatering i augusti. Men nu avlägsnar alltså företaget alla sådana filter.